Okay. I'm gonna delete this fucking character first. Nope. Nope. What the freaking heck? Okay, must have bird and mod and online character shortlist. Gonna see right now is will duplicate there. I don't know. Nope. Okay, if that would not duplicating, guys. I want it off, but if that would not duplicating, you must go in and get it online. It's not duplicating for me. You must go into online and take off the outfit and take on again. Okay, hold on. First video again. But this outfit method, you can get so freaking nice outfits. Jag tror att jag har lämnat 61 eller 62. Hur hög level är du nu i barcodet? Jag brukar typ varje gång klara det där. Ska vänta några sekunder. Nu tror jag att jag kan ta på mig det. Förlåt mig bakom, men det här metoden är bara för PS4. För man måste ha senaste aktiviteter och sånt. Så jag ska försöka hitta en ny sån här utan aktiviteter. För annars blir det ju Infinity loading skärm. Så här gör man på PC, man går in i direct mode, helt vanligt. Sen går man in på shortlisted actors. Nu ska jag se om den här dumma frågan vill upp. Varför vill du inte dubliceras för? Dumbass bird. Jävla, den ska vara. Varför hade du den här jävla fågeln längst upp? Hon är inte ens hår längst upp. Så där gör jag då. Nu är online-karaktären längst upp.
Shut up, you little bitch. I expose you on YouTube. You fucking trash. Later we can play with the rifles, yeah, but not now. You fucking little piece of trash. I beat you in fucking RNG, don't say nothing. You a fucking trash, I beat you, I uploaded you, and you fucking noob. Yeah, report me, but I could not get banned. Can't report you for you call me trash. No, I beat you, you are trash. I take you. You can take my L's, bro. I uploaded you on YouTube, so shut up. One more thing and I blocked you. Stupid ass bitch. Don't spend the whole college fund. I'll see you at the house. Varför vill den inte dubliceras då? Jag kan väl säga hur man dödar en fågel då. I alla fall ett. Först måste jag vara hit än. Men förlåt barkoden, men du kan inte göra det här heller. Därför det här är ju bara PS4 metoder. Hittat en aktivitet här nu. Säger jag start GTA online. Då ska man flyga så här vanligt. Flyga så här vanligt nu. Det här kan man göra för att få modda och uppfitta metodet också. Jag ska ju köpa en sak som heter Service här sen. Så jag kan få modra outfit så. Nej, failade på det första försöket. Nu kommer det kanske funka. Nu varför inte någon gubbe där?
Sådär. Och kom igen. Man måste vara jävligt nära. Fan igen. Japp, det funkade. Så där, vad är det ska hända? Wasted, boom! Så där dömer man fågel för att få moderatfissar. Sen ska man vänta lite granna. Hur mycket är så? Ser man fågel i stormort. Här sticker man på direkt mot. Sen går man in på direkt shortlist, men nu ska vi se hur man får alla kostymer som man kan få in i stormort. Om jag typ har in den här stormort. Då gör jag bara så här att jag bara håller in den stora D-padden. Sen trycker jag på quit direct mode och sen boom, boom, aktiverar jag. So that's easy, that is. Come on, but I don't think you can get into online with this. I think it's work with any character. I know it's work with online character. Gonna visit you guys here. Okay, I go into my online character here. I'm going to boom, boom, boom. My online character in story mode. I love this fucking. But I'm gonna see if I can find new fast run method. Nope. It's the blast bitch. But this works with any characters, guys. You can have fun with free mode. You can have fun with the story mode and do this. I can be cow story mode without take payout. See? That's how easy this fucking is. This stupid ass bitch! Go away from me, stupid ass bitch. Man kan få in alla de här direkt om man kan ställa i stormod till med den här alienen. Ska vi se när jag går in i den här alienen nu. Boom, ta upp den stora stretch-menyn. Sen går jag till direkt nu. Direkt när jag trycker X. Boom. Tar upp en aktivitet så blir den här. Riktigt fucking nice är det här. Tjena han, space alien nu. Riktigt cool. Jag tänker göra det senare idag. Om jag startar en live och då kommer jag visa vad jag har fått outfit. Jag kommer kanske ha, jag kommer ha grön duffelbag. Kommer få den här
Jag kommer visa. Jag kommer få den här Space Ranger helmeten. Jag kommer få vita joggers, blå joggers. Den här med helmet kommer jag få. Den har jag haft. Jag kommer ihåg när jag hade den här inne online. Vad fan roligt var det. Okej, jag ska se här nu. Inte vad händer om man gör. Ja, det gör jag. Det går också. Riktigt fucking nice är där. Men den är jättevanlig. Den är inte så ovanlig som den gröna duffelbaggen. Den gröna duffelbaggen kan man bara få på ett mission och det är prologen. Okej. Jag vet inte vad jag ska riktigt bli för någon karaktär nu. Jag kan bli Tracy, jag kan bli Simeon. Jag kan bli Lamar, jag kan bli Jimmy, jag kan bli Red. Jag kan bli Amanda. Jag kan bli jättemånga. Kolla, nu ska jag bli Simeon. Boom. Simeon i storyn. Alltså det är bara sjukt. Fattar ingenting av vad som händer. Simeon bara kommer in i stormen. Boom, boom. Det är faktiskt riktigt nice glitch faktiskt. Det är faktiskt honom. Men det är bara att gå på PS4 bara. Det är ganska svårt att hitta ett på PC och på Xbox One. Och på PS3. På PS3 kanske det går. Jag vet inte. Nu är jag till och med polisen inne i GTA Online. Jag menar i story mode. Utan några fucking mods eller någonting. Det är bara helt sjukt där. Jag kan bli vad som helst jag kan bli i direct mode. Okej, bakom, du får välja vad jag ska bli. Jag kan bli alla de här sakerna i story mode. Jag kan bli alla de här. Tjena smaker. Tjena mammor. Jag kan till och med bli de här, jag kan bli clown. Ska vi ha shit clown? Den här clownen blir jobbig. Yeah, sure, whatever. Ska vi ha shit clown? Ha, nu är jag en clown i storm mode. Jag ska se vad som händer om jag går in här i om jag klipper mitt hår. Nej, det går inte. Och så kan man inte göra någonting här ens. Glitchat är för mycket. Okej.
testar att få in den här gubben, men det går inte. Men gick ju förut. Undrar vad som händer om jag trycker på Chose character nu. Jag vet inte hur jag gör. Så att jag kommer få min vanliga karaktär då. Testa. Nope. Jag kommer nog starta en ny live här.